ute i vildmarken, Fredrik. Ja. Vildmarken klär ju varken dig eller mig. Ludde i kojan är en man som alltså är 83 år gammal som bor i en koja. Och han har gjort det sedan 1948 då staten Israel bildades. Och vilka var det som skapade den? Nationernas förbund. Och vad tycker du om hela det? Ja, jag vill inte riktigt uttala det just nu. Det är ju nytt. Det finns någon som har människor som bor i skogen på förra. Hallå där, Ludde. Kul att träffas. Hej, Ludde. Hej. Hur länge har du bott här? 58 år. 58 år. Det är samma hus eller? Ja, jag har byggt om 3 gånger. Är det du som har byggt det själv från början? Ja. Kommer du någon gång flytta in till stan igen, tror du? Ja, jag tänkte försöka träja och klara mig inför nästa. Då blir det 60 år. Det vore snyggt att fira in det. Nu är det väl för gången. Let it straight. We you say could go on forever all the way. Ludde, jag måste bara fråga en sak. Du är ju sanningens skogsman. Du har bott här ute i 58 år och du lever ganska isolerat. Hur kom du på det här att du skulle börja sälja skivor? Vad med din egen musik? Skivan min nu, nya skivan, tredje skivan. Den jag har skrivit 60 böcker. Dagspelaren plockade ut visor som vi kunde ha till cd-skivan och sen så när vi kom till slutet bara lade man plocka ut det. Då sa vi fortsätter så mycket det räcker på skivan, då har en 99 verser som alla visar. Kan man den och sånt? Han skakade hela kroppen till raden i reporten. Nu har de undersökt och de ska försöka få med skivan i Gudernes skålbok. Enda som är insjungen på stående fot, hela skivan. Det är snyggt. Att du har koll på Guinness rekordbok är otroligt. Ja, skivan går åt nå hem. Men det är så många kvar, sju tror jag. Löfterna kunde svika, medan så är det kvar. Jesus med blådet berika, allt som man lovat har. Här har vi då skivan. Ja, ja. 120 spänn ser jag den kostar. Inte ensam i skogen. Ja. Och det är den här boken då. Jag skriver sex, det här första boken skrev. Jean Rönnberg, vem är det? Jag. Jean Ludvig. Den äckor det väl? Stora kort 20 och små 10. Det är huvudvärmarna som gör kort nog med. Det är lite lustigt med alla dessa kort och skivor och allra lustigast Ludde är ju nästan det här att du har en gammal Aftonbladet liggande här. Läser du Aftonbladet? Onsdag, torsdag, fredag. Här står det, det var crazy. Tone talar ut om kaoset efter utviket. Ja, vad synd det. Jag tänkte... Det här är, man har disketter här i. Va? Man har disketter i den här. Det är som en CD-skiva kan man säga. CD-skiva? DVD-skiva, ja. Ja, nästan. Inte riktigt. XD-cam heter det. Så ser det. Ja, det är ständigt generation. Så här ser de här ut. Oj. Vad ska det vara för apparat då? Ja, det vet inte ens vi. En sån apparat. Här. Vad är det här för någonting? Det var hissan i lucka. Oh. Vad är det ovanpå det här? Fläsk? Ja. Fan, jag tycker det ser väldigt äckligt ut, Ludde. Jag är ledsen. Ja, är det för djurens skull då? Ja. Vilka djur är det som får det? Ja, det var möjliga. Jag gillar att det är små gångar mellan. Det är som en liten lekpark för djuren på något sätt. Ja. Har du mycket älg här ute? Jag skjuter allihop. Har du gjort det? Nej, jag skjuter åt det. Det är den där gungan på väggen. Skjuter du råttor genom den? Jag skjuter råttor. Det blir för många. Var skjuter du råttor? Har ni en glugg i huset? Jag har en glugg i väggen där inne. Luft i väl. Jaha. Kan du visa det? Ja. Nej, nu har jag sannolikt plockat för att jag ska visa fjäder. Är det här du skjuter dem ifrån? Ja. Här är det väl, Ludde? Kan du inte peka ut med vapnet där så vi ser? Har du geväret här? Nej, geväret är så mycket. Ja, käppen kan vi. Käppen kan vi ta. Här, och då skjuter du emot den där. Även skjuter jag. Har du mycket ammunition? Ja.
Nu ska man få leva på sex. På sex? Det är så att jag köper sex kilos munspel ska lära mig. Ja, nu tycker jag låter det ändå. Ja, kan du spela lite igen? Så här är det. Han drivs där och det är alldeles fantastiskt. Och han var ju en väldigt ljudlig. Ja. Det jag tycker också är roligt att han har haft någonstans vett att inse som du sa, excentriciteten i det här levernet. Så att någon har sagt, gör en skiva, absolut. Ja, jag tycker det är, jag hoppas att den här skivan skulle kunna få ett litet uppsving nu försäljningsmässigt. Det är ju inte så lätt. Alla det är vettigt men... att han exploaterar sig själv. Ja, det ska man alltid titta över. Ludde, det var en... ära kan vi säga. En ära och en upplevelse att få träffa dig. Det är första gången någon har sett det här och spelar in. Ja, det är vi tacksamma för. Tack så jättemycket. Ha det alldeles förträffligt nu. Ha det bra. Hej då. Tusen tack ska ni ha för tippen. Jag vågade inte gå så här i 17. Vad sjutton gjorde de med käppen då? Han med käppen. I'm